allihopa! Det är Bamse-Linda här. Och jag har lite problem. Mitt problem är att om jag ska bli fortsätta att bli kär i någon, eller om jag ska vara singel. Men det är för att jag vill inte nämna någon namn. Eller jag vet inte, men det var en tjej på mitt jobb som försökte tvinna mig att göra slut. Som det hände i torsdags. Och då kändes det inte bra på mig och jag förstår inte varför. Men det är därför jag inte vill ta emot personens förlåtelse. Och däremot kommer jag att berätta för min pojkvän om vad personen hade sagt, någonting som är inte okej. Men därför jag har plockat personen ifrån Instagram. Men jag vill inte nämna någon namn. Jag vet redan att jag har en mån på långt hår. Det gör jag, men i alla fall, jag tänker inte göra slut med min kille. För jag vill fortsätta bli ihop med honom. Vi har delat första bilden på Instagram i morgon, eller i somras, innan jag reste till Kikoster och Grönaj. Jag tänkte vara ihop med min kille för alltid. Hoppas jag att det kommer funka. Men i alla fall, men personalen försökte få mig att inte vlogga om det här, men jag gör som jag vill. Det är mitt liv. Och jag berättar vad som har hänt. Och jag vet inte varför det blev så här som det blev i torsdags på lunchrasten. Det är vad som hände på jobbet. Men jag ska vara stark och jag ska inte lyssna på vad personen säger emot mig. Och jag tycker man ska vara snäll och sprida kärlek och inte säga så här: du måste göra slut med din pojkvän någonting. Och jag blev chockad att jag var inte beredd på att jag skulle få höra det. Och sen blev jag jätteledsen och mådde inte vidare. Eller jag mådde inte bra. Men nu mår jag helt okej och nu tänker jag inte på sådär nog mer. Och nu tänker jag på nya låtar som är på gång. Och så ses vi i nästa vlogg. Hej då!